Ja, men hur läggs samman smittan med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten GTA 5-serie på min kanal. Ja, så idag hade vi tänkt att köra lite GTA Heist, eller heter det Heist? Ja, ja Heist, Heist. Heist, man säger vad man vill. Så jag hade då tänkt köra ett, det är vad ska man säga, ett litet uppdrag typ. Ja, typ uppdragsserie så. Ja, och jag hade tänkt köra med Victor, eller Fritte och Odi då, som ni kan se här. Så vi två hade tänkt köra helt enkelt. Sen får vi se hur det går och hur vi klarar det. Så jag hade tänkt starta igång en liten GTA-serie på min kanal. Jag har två GTA-serier, en där jag bara lallar runt på online och offline, och en där jag typ kör ett uppdrag. Så ni kan gilla videon om ni vill se flera såna här videos av GTA i framtiden. Så ska jag försöka fixa det. Men annars står vi väl igång. Ja, jag startade den nyligen så. Yes. Så vi har kört. Jaha, unready. Hur gör man då? Oh, vänta, jag, nu har jag annan kläder till. Ja, nu kan du ändra lite sånt här fint. Mm, vad ska man ha då? Vi ska ju råna en bank typ, så där känns ju. Nu ska vi se, vad har vi? Street här, nu ska vi se. Oh, nej, vi kör på det här. Sväg. Ready? Vi har kört två gånger innan. Första gången körde vi, och då så här råkade jag skjuta någon. Och då började vi om. Ja, och sen andra gången laggade jag mitt nät. Jag kör, jag kör. Jag tänker inte göra de där jävla koderna. Andra gången laggade jag ur. Så det här är tredje gången vi kör. Jag tänkte rekorda första gången, men han inte så. Ja, det får väl bli den här gången helt enkelt. Ja. Ja. Som eller jag har hört den låten See You Again, när Fast and Furious låten. Ja. Så jävla bra låt alltså. Har du sett filmen? Nej, det har jag tyvärr inte gjort. Men nej, låten är så sjukt kul. Man vet att den är i slutet av filmen och man vet att någonting kommer hända. Något sorgligt. Alla var det fett sorgligt. Jag vill jättegärna se den, men när jag skulle ha sett den då hade jag sån moppekurs. Jag kunde inte se den då. Ajajaj. Ja, men kom så såg den då, så jag bara... Här, kolla min lilla genväg. Ja, just det här. Förra gången flippade det ju totalt. Alltså. Bad driver. Bad. Oj, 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 oj. Oj, jävlar. Lester har ju skit i påsen nu alltså. För att det kördes här, då... Det som undrar, då... Victor körde in i en stolpe. Han var bad driver. Jag kör på massa bilar och allting, han sa ingenting. Och sen sa han någonting. Han sa... Really bad driver till mig. Då blev jag ledsen. Hjärtat brast. Men de här uppdragen verkar vara riktigt nice. Det här är faktiskt första uppdraget jag kör. Så det är nice, det är nice. Då får man pengar så här, alltså online? Ja, vi kommer få ganska, ganska mycket pengar. Mycket? Typ 100k var eller något sånt tror jag. Nice. Alltså online? Plus, ja. Nice. Nu är det bara stå lite AFK. Ja, tack Lester, men jag orkar inte. Vi kollar ändå för de som kollar på YouTube. Ja, det är sant. Så det är den här banken vi ska råna. Väldigt liten. Ja. Det här är väl, ja, det här är som sagt första gången du lirar Heist eller Heist eller, ja. Men jag har gjort den här och en annan tidigare idag. Men jag tror inte det är några stora problem med det. Nej. Så där långt har vi kommit. Sen är vi på väg till stället att hämta en bil. Där avslutade vi senast. Sen, men första gången kom vi lite längre, men ja. Ja, då sköt du och då var polisen lite arg. Alltså jag skulle ändå disconnectat senare, så det egentligen gjorde typ ingenting. Ja, det är sant alltså. Men ja, det kanske var någon mening med att jag skulle lägga ut för att jag skulle kunna rekorda. Ödet. Ja. Jag undrar hur lång den här videon kommer bli. Oj, jäklar, nu misslyckades jag, träck fel på knapparna. Vi har rekordat i 5 minuter nu redan. Det är inte så farligt. Nej. Kanske blir en ganska lång video, jag vet inte riktigt. Ja, annars skulle vi kunna göra två delar av den. Ja, det blir extra roligt. Får vänta lite. Spännande, jaha.
Så där har ni klarat en till, en till. Hur går det för dig då, med bilkörandet? Jag vet fan. Ingen bad driver här inte va? Nej. Det är bra. Jag vill inte behöva sitta här och häka medan... Vänta, det är... Den här bilen vi får, det är hans syster. Är det? Ja. Säker? Han sa det. Assistent sa han väl? Men, ja. Fan, hon är ju fett kåt på honom ju. Hon bara, det kommer att höra strax, alltså det är helt sjukt alltså. Hon vill ju ha honom, alltså det är inte sant. Tror att han är så jävla snygg och allting. Ja, alltså herregud, han måste ju få alltså, rutter varje dag. Värsta ölmagen, såhär käpp och typ. Ja, kapet, kapet. Hon säger helt tvärtom. Ja, hon är inte så dålig, hon är inte, men hon kanske inte är den bästa. Jag gillar ju Cheetah då från stripklubben. Alltså, ja, nu är det fin. Jag kan namnen på dem. Ja, men du, mannen, när man var 12 då kunde man alla namn. Shit, alltså det var ju mitt liv. Jag var inne på stripklubben, typ på single player typ. Var inne som Franklin liksom. Jaha, okej, okay, vi ska tydligen åka fram till den här gula sak. Hur går det? Vad fan? Men du håller ner shift eller något sånt. Tja. Hej. Sådär ja. I should be using my cane. Ja men. Borde du. Men ut med dig. Nu kör jag fan. Nej. Nej. Jag har satt mig i bilen. Vi åker utan han. Ja, fuck honom alltså. Hej då. Kolla på hon. Åh jävlar. Now it's back to the apartment. Oh, vad ligger alla pangande nu? Vad är det som ligger där bak? Ser som vapen. Nej, som i bakluckan. Ja, men det är ju vapen och allt vad det är. Nice. Men alltså är det här ett litet uppdrag? Vänta, nu är hon fett jävla kåt på honom. Lyssna. I'll take your word for it. Thank you. It should all be there. Clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work. Hey, there's another. Sjukaste kommer ju snart. Real suspicious. Nice little conspiracy to commit robbery charge waiting to happen. What, they're gonna charge us with thought crime? Not so much thought as everything but the deed crime. We'd be caught with our pants down and a hard on out to here. Not getting caught. These are professionals. So I hear. The cheapest professionals money can buy. I like to think of it as investing in new talent. Alltså hon är ju sugen på honom. Ja. Jag tror hon vill ha the deal liksom, om man säger så. Hon har 90% av pengarna. Men jag är rädd att han också vill ha the deal. Om du fattar. Han är ju lite närgående på... Ops. Oj då. Bad driver. Sa du? Nej, men jag sa det. Jag åker in i garaget här. Då. Nice. Okej, vad händer nu då? Ser du de fyra precis utanför garaget? För mig har det fryst. Ja, sådär. Nu åker jag upp. För mig har det fryst! Okej, YOLO, vi är tillbaka. Nu kör vi. Åh, herregud. Åh, fy fasen. Alltså, det är H-E-I-S-T. Heist. Ja. Varför säger man heist? Jag vet inte riktigt. Jag blir slagen i skolan. Är du säker på att vi inte börjar om? Nej, jag vet att jag... Jag valde den andra delen. Ja, okej, bra. Vi. Now, Paige, we'll set up a board for you, won't you, Paige? I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates for you to stand on. Är alla vapen här? Jag tror det. I alla fall all utrustning vi behöver. Boy, is respect. You can't get anything done without respect. Where was I? Oh, yes, yes. Fan, hon är ju rätt fräsch. Kolla hur snabbt hon skriver, såg du det där? Nej, ja. Typ 5 sekunder senare kommer man få se hela den. Ja, precis. Ja, du vet. Alltså liksom, wow.
Fan, jag önskar jag kunde anteckna så där snabbt alltså. Som blow me. Alltså hon är ju sexuellt frustrerad. You're only gonna need one thing for this job. It's a high speed armored car. Now, instead of getting one legitimately and leaving a nice long paper trail to your front door, you're gonna be jacking one from a nasty Korean and leaving a nice long paper trail to their door instead. This is good to go. Hey, here's your board. Good, good, good. And when you're ready to move on the car, go over it. Study the plan. Tick it off the list. You must be methodical. This isn't just a dumb crime. Oh, there is an element of that, huh? Jävla tråkig. Ja, men eller hur? Och så är det här liksom, sträcker ut armarna som riktigt jävla Ove Sundberg. Fan, han heter. Vad gör du då? You must fire cursed. Okej, jag vet inte riktigt vad jag ska göra just nu. Men jag läser en liten text här. Vad ska vi ens göra? Jag ska... Please wait for leader to finish the... Ja, det är en massa text uppe i vänstra hörnet så jag kan inte göra så mycket. All of your highest gear weapons... Look around. Alldeles strax, once the all evidence will be destroyed. Ja, vad bra. Får jag välja nu så vi kan lira? Alltså, åh, jag kommer slå sönder någonting, Samuel, snälla. Hjälp mig. Jag kan inte skippa de jävla informationstexterna. Okej, den där kör vi. Nu kör vi. Taggad, Samuel. Ja, nu kör vi. Taggad. Utgång. Köp armor och allt vad det är nu. Som Va? Finns, och ammo och allting. Confirm settings. Oh, wow. Okej, jag fullt det där. Ja, jag tror jag köpte allting. Okej, men då kör vi. Jag tror. Ja, nu kan jag ändå... Jag ska vara cool. Ja, nu är det vi ska cool råna. Ja, vi ska snatta en bil nu. Som vi ska använda för att råna sen. Digga på sen alltså. Ja. Nej, det här har man lätt. Vänta, det där. Så där. Har du valt din custom vehicle och allt det? Ja, nej, det har jag inte. Står det någon? Jo, jag har min bil. Så. Ja, då kör vi då. Kör vi! YOLO! Jollo. Kolla vad swag vi är alltså. Ja, hoppa in i din bil bara. Oh my god, den här bilen körde på min bil. Nej, det gjorde den inte. Nej, nu förstår du. Men... Men... Kör! Vad gör du? Du är så långsam. Kör igenom här bara. Men alltså, Victor, vad i helvete? Det skapar ju lite spänning, måste jag säga. Ja, ta på masken. Hur gör man det? G. Oh, du, Victor, vänta. Seriös. Jag försökte drifta lite där. Jag ska kolla om det finns en ingång här någonstans. Fan, du är kört. Ja, men jag har aldrig tagit bilen upp hit förut. Gick du hit förra gången? Ja, gick upp för trapporna liksom. What the fuck? Okej, Samuel, var beredd på att det kommer vara massa koreaner här som kommer vara redo att skjuta dig alltså. Jaha, okej. Vet man att det kommer? Ja, det... Det skulle jag kunna tro att de vet att du är på väg att göra. Ja, det är inte bra. Åh, jag kommer dö! Samuel! Spring! Göm dig! Varför då? Men de är ju här. Ja, och vi ska skjuta dem väl? Ja, jag vet. Vänta, vart gömmer man sig? Q? Q. Okay. Var försiktig som fan, alltså. Vi... Lungan. Okej, det är inte lugnt. Jag rankar. Ja, jag har också rankat.
Det är bara en kvar döda. Nej, det är flera Viktor! Det är jättemånga! Så många är de väl inte? Vänta, vänta, jag sniper. Chilla. Jag tror att det är så jävla bra med det här vapnet. En nere. Två nere. Jag har ett HP, jag har typ ett HP. Jag kan inte men göm det då. Nu borde det vara en kvar. Nej, det är inte. Åh, det är två kvar. Vänta. Jag reloadar. Sen så går jag all in banana alltså. Okej, jag har det. Hoppa in i bilen. Kom hit, fort alltså. Bananer. Åh, wow, akta dig! Åh, nej, du. Ser du den här? Det är en pansarbil typ alltså. Jaha, är den bra eller? Jävlar. Skotten bara... Nice. Åh, herregud. Jag skjuter dem. Nej, ja. Det hjälper typ inte. De kommer typ inte in och skjuter. Jag vill ut. Jävlar så grym jag är här. Då. Alltså ser du hur snabb den här grejen är eller? Ja, kan man få den här bilen i vanliga fall? Ja, man kan köpa den för typ 500 000 bara, så den är svinbillig. Oj, jävlar, nu flög vi lite här. Ja, det var jävligt billigt. Det är svinbilligt för att inte ens den ska typ kunna dö alltså. Ja, faktiskt. Ja, hade jag känt till den här innan jag köpte min första bil, då hade jag köpt den här alltså. Jag fick båda då. Där var det lite andra. De skjuter ju mig. Träffar ja, de? De krockar. Jävlar vad vi drar iväg alltså. Ja. Är det mycket kvar efter det? Nej, det är sista delen tror jag. Men när ska vi råna då? Ja, efter det här. När vi lämnar in det här. Vad fan är det då? Okej, nu ska vi se här. Ja. Gud vad bra. Nu ska vi se här. Ja, oh, setup passed. Nice. Platinum. Är vi klara med uppdraget? Ja, nu ska vi råna om jag inte har fel. Jäklar vad XP alltså. Det är helt sjukt. 2000 typ. Nu kör vi. Du. Han säger ingenting, han bara öppnar dörren. Yo, what's up? Räcker du nu eller? Ja, bra. It's never easy. There won't exactly be a fireworks, you know. It'll be jag säger, han ville ha det alltså. Fan gör han, varför går han så nära mig? Ja, men jag säger. Fan, är det fel på? Han vill inte ha V utan han vill ha D alltså. Usch. New worlds will open up. Some people have changed, you know, new opportunities, new risks. And that's when you'll remember that old Uncle Lester was here for you, holding your hand. So serious. Feel a little creeped out, but you're gonna repress it. Wash it down. We'll never talk about it, okay? Okay? Okay. First time. Han är konstig. Ja, det var kul. Drives keeps the heat off of you. The other goes into the bank, goes to the specific safety deposit box. 167. You get out of there. You get in that fast armored car. Lådan. Then once you're clean, once you got no heat on you, come see me. Give me the box, and you get paid. Okay. You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild, insane, mind-blowing orgies in your future. Alltså han är så jävla sjukt sexuellt frustrerad. Alltså det är helt sjukt.
Fan alltså, han måste ju få till det någon gång alltså. Här, nu ska vi kolla här. Procentuella pengen, vad vi ska ge. 50-50 kör vi va? Oh. Ska vi se hur fan man ändrar. Ska jag vara driver och du... Ja, oh, visst. Ska vi se hur fan som man gör det här. Okej, okay, nu ska vi se. Nu händer det massa grejer. Ja, märker det. Tryck inte enter eller något sånt där. Börjar du skriva något? Ja, jag försöker trycka på lite upp och ner knappar fram och tillbaka. Se om någonting händer. För mig händer det lite. Ja, vi efterlyst, Victor. Åh, nej. Ja, gud vad bra. Men kan jag få ställa in procenten nu? Hello. Gud vad bra. Får du också se så här massa grejer? Ja, jag får se lite kartor och lite så här. Ja. Ja, jag får också se det. Okej, nu ska vi se här. Mm. Här, cut. 50-50 kör vi. Då får vi 57,5 var. Ja. Driller här. Ja, jag är driver, du driller. Ja. Då är det bara enter. Jobblo! Kör vi! Nu har vi ju massa fina grejer. Jävlar. Ska vi vara värsta businessman? Ja. Ett fasen alltså. Vad ska man vara? Men jag tar typ den där. Kan vi kata samma? Det är lite så här som att homo. Kolla. Ja, vänta, vänta. Har du den där apan? Fan vad kul. Pongo. Eller Pogo. Nej, ska vi? Jo, det är så fett coolt det ju. Vänta, vad mer finns det för sådana här karaktärer? Ja, vi kör Pogo va? Det är så här, vad heter det? Planets of the Apes. Ja, vi kör. Ja. Nu är det bara du som måste ready up. Där. Kör vi. Ja. Se vad coola vi är. Okej, kör vi då. Tagga. Vad har vi bilen som vi ska ta? Okej, så du kör. Vad fan sen, har vi inte superbilen någonstans? Vänta, va? Ska vi inte ha den? Jag är jättesäker på att vi ska ha den. Men det här, det står att vi ska ta den här bilen. Okej, okay. Ja men då tar vi de här bilarna. Men nu kör jag, det kanske inte är... Oj, just det, vi ska åka och hämta bilen, det var ingen. Ja, då fan men vi körde hit den, men det glömde jag bort att vi inte gjorde. Ja. Okej. Men jäklar alltså. Alltså är det mycket man ska skjuta där inne sen eller? Nej, alltså du behöver typ inte. Det är ganska chill. Du kommer ta dig in till kassaskåpet. Mm. Du kommer typ lasra sönder. Oj, jäklar, kör du under dig. Typ öppna gallret eller vad det var nu igen. Med hjälp av din typ ja, såg eller vad fan man ska säga. Mm. Sen så ska jag hålla hostagerna liksom under kontroll och ha sönder alla kameror. Okej. Okay. Och sen så hoppar jag in i bilen sen och kör oss därifrån. Nice. Så du väntar i bilen? Ja, okej. Okay, typ. Nej, jag ska vara där ute och vänta precis i lobbyn. Alltså de här bilarna spånas typ direkt när man ser dem typ. Eller vad man ska säga. Ja, men typ. Jävlar. Kan du köra? Ja. Du kör. Ja, jag kör. Eller alltså bara alltså går det om jag skulle köra alltså har du gjort så att ställt in så att det går? Att jag är ju signad driver. Du har ju bara... Ja men undrar bara om jag skulle klicka på F nu och gå in för dig, skulle det gå då? Jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Okej. Okay. Jag såg någon som hade en sån här bil. Eller vi såg ju det.
Ja. Ja, igår va. Ja, och nu ska fast jag. Fast den var rosa då. Så. Ja, nej, ja, typ orange. Orange ja, fil. Det kanske det var. Nu ska jag göra det här snake. Ja, kör på bara. Den här banan var ganska lätt. På vägen typ på. Nu ska du hacka lite. Den här snubben, han är helt psykiskt sjuk alltså. Han bara snackar och snackar. Ja, så snackar man så här, om vi inte. Nej, jag oj, kan komma åt. Och jävlar. Äcklig den här snubben alltså. Gillar du inte honom? Nej, han skrämmer mig. Alltså, han säger att han ska skicka massa nasty bilder om mig på internet liksom. Men vad gör jag? Oh, wow, den här är ju fan svår. Hallå, vad händer om jag inte hinner göra den här? Men jag kan vänta, jag kan. Säg bara till när du är klar. Alltså det här. Fan vad jag är dålig. Okej, okay, oj. Kör du facecam nu eller? Nej. Nej. Men vad gör jag? Jag är jättedålig på det. Alltså jag ber om ursäkt. Såna här spel eller ja, såna här grejer. Jag är verkligen inte bra på sånt. Det är bara inse fakta. Ja. Nu får jag damp. Alltså har du kommit dit? Ja, jag är typ utanför banken nu. Jag väntar lite. Oh, wow, jag tror inte jag behövde. Alltså ja, det här, jag kommer klippa. Så syns vi när jag är klar. Jag fattar inte. Hur går det? Inte bra. Märker det. Kom igen då. Ja då! Sista. Men nej, det där är bara jätte, det där är bara allmänt dåligt. Jag pruttar med bilen. Kul. Och så nu kommer jag klara. Nej, det kommer jag inte. Fan säger jag. Vad nej! Varför sa jag det där? Alltså, hur mycket tid har man på sig? Ja, du har väl ett bra tag kvar. Alltså, man kan ju hålla på med det här, alltså, hela natten. Nej, jag vet inte. Förut när jag lirade här så klarade William det direkt. Ja, jag tänkte på. Så, ni klarar det! Kör vi! Nu rånar vi, kom igen! Tagga! Är du helt klar med det där hacket nu eller? Tror det, verkar som det, ja. Har du tagit ner mobilen? What the fuck är det där? Ja, nu är jag här. Nu ser jag bilen. Vänta, nu ska du få se när jag pruttar med bilen bara. Så jävla onödigt. Men det är skoj. Skoj. Okej, ska jag tagga in nu eller? Ja, vi båda ska det. Okej, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door. Har du gjort det eller? Vadå, ta fram mobilen? Ja. Och sen gör vi då? Öppna dörren. Så. Så där ja. Ja, då går vi in. Ja, just det, på med masken. GG. Så. Ja, du gå in här där bak. Gå in där bak. Här, nice. Gör man här då? Okej,
Nu gör jag någonting här. Jaha, nu börjar jag borra typ. Kör på. Jag vet, jag har en cig i munnen. Ja, iskog. Iskog. Du räcker nu va? Satt igång det. Bara. Ja. Ja, bra. Hur vet man hur mycket man ska borra? Ja, det, jag vet fan, jag har aldrig gjort det. Vad gör du för något? Jag håller koll på witnesserna. Okej, bra. Tänk om polisen kommer. Ja, de kommer komma sen. Det kan jag säga. Kan de komma nu? Nej, inte än. Skjuter du? Ja, bara bredvid dem. Hur länge ska man hålla på? Jag har ingen aning. Nu. Hur går det? Oh, wow, det här kommer ta jättelång tid. Det ska genom tre skruvar till. Men kör på bara. Jaha, det värsta är borta nu typ. Verkar det som. Oj. Vad gjorde jag? Oj, vänta, jag gör något fel. Vänta, jag gör något, vänta, oh wow. Vänta, hur vet man? Man kan vrida på musen. Ja, du får hitta på det där. Jag har aldrig gjort det där, så jag har ingen aning. What the fuck, vänta, vänta. The drill... User control to drill... Så, nu jävlar, nu gick det bra. Nu gick det inte bra. Jaha, den blev typ för varm eller någonting. Jag har ingen aning vad som händer. Ja, jo, den överhettar. Jaha, hur ser du? Nej, jag minns från William när han sa det. Att den överhettade typ hela tiden. Ja, den gör det. Kanske är det det som händer. Tror jag ser det fel. Fan. Nu väntar jag ett tag. Det är rätt chilla borta. Alltså, vad fan, nej. You bitch. Sit down. Den blir röd på en gång. Ja, det här är typ GG halvt. GG två sista år. Typ alltså. Okej, okay, vänta. Då. Så man måste vänta jättelänge. Typ. Ja, det här kommer vara segt. Det här kommer ta ett tag. Alltså, jag är typ halvvägs inne, så det är typ. Men alltså jag fattar inte, jag väntar tills den blir grå. Sen när jag har gjort det då typ såhär, ja. Alltså jag bryr mig typ inte om tiden, det är bara att så länge vi överlever så är det chill. Ja. Men det ljus. Ja, det gör ju det. To push the drill towards the bite point. Pushing too hard will make the drill overheat. Ja. Jaha, okej, jag förstår. Nu förstår jag. Får man alltså trycker in för mycket, alltså för hårt, då blir den överhettad. Ja, okej. Okej. Då förstår jag. Så. Okej, okay, har du pengarna och allt vad det är, eller? Nu tar jag dem. Ja, bra. Okej, okay, kom nu. Ut i bilen. Springer. Ja, fort alltså. Det är rapido. Det gäller alltså. Nu kör vi! In. Nej, det har vi definitivt inte tänkt. Vad sa han?
När jag kommer så här långt, ni hade väl inte tänkt att hamna i en sån här squad car, du vet, en stor jävla SWAT-grej. Oh wow. Och jävlar, den här snubben flög alltså. Nej, mina skott ser ut. Nej, det är de inte. Eller? Vadå? Jag kan inte skjuta bakåt typ. Jo. Ja, gör inte för mycket, så trillar ut alltså, då är du död, alltså du är rökt. Kan trilla ut? Jag vet, fan. Du trycker lite fel. Oj, jävlar vad den här bilen är bra alltså. Ja, den är helt sjukt. Vart ska vi? Här, ser du inte helikoptern? Jaha. Lol, nice. Det är magnet på den här jäveln. Ja. Sådär. Nu är vi klara. Nice. Soft. Chill. Nice. Okej, så vi är helt klara nu. Ja. Vi har alla pengar vi behövde och allt vad det är. Jag tror du kommer få en beginners bonus på 100k också. Nice. Yes, it is the holiday season at the Crest residence and daddy's out drinking. Alltså, nä, snubben, alltså, man blir lack. That thing I talked about comes up. I'll call you in the meantime. If anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey. For the first time that wasn't bad, but don't get clingy. Okej, nu får vi pengarna tror jag. Så där. Oj, oj, oj. Inte på, lite pengar. Vad fick du? Vi får se. Jag fick 57 500. Jag med. Sen fick jag typ 100 000 för någonting annat. 111 000. Ja, det är förmodligen nice. För... Ja, men det var allt för den här videon tror jag. Eller så blir det två olika. Det kanske var del två. Jag vet inte riktigt hur vi gör. Men ja, om du tycker det var bra så glöm inte att lämna like. Kan jag fortsätta med sådana här uppdrag på min kanal. Ja, vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej då. Yes, I'm grooving.